Hej, jag heter Johannes. Jag jobbar på Kulturskolan i Knivsta som pianolärare. Ni är välkomna hem till mig idag, till mitt julröda piano. Vi ska spela Tomtarnas julnatt. Det första vi gör är att placera pekfinger i höger hand på denna tangent. Ett C. Det C som ligger ungefär mitt på pianot. Och sen lägger vi tummen i den vänstra handen på den här tangenten. Ett G. Så för att komma in i rätt stämning här så kan vi spela de här två tangenterna, bara de två ett tag, och verkligen försöka få till det här tipptappiga. När vi känner att det sitter så kan vi börja på fortsättningen också. Vi ska lägga till en sak också i den vänstra handen. När vi har kommit så här långt, midnatt, råde, och ska spela tyst, det där i husen, då lägger vi till ett C här nere också. Tyst, det där i husen. Och den kan få ligga kvar här länge, det blir bara snyggt. Midnatt, råde, tyst, det där i husen. Fortsättningen. Tyst i husen. Snyggt. Nu ska vi flytta upp en tangent. Då kommer vi använda de här två. Alla sova. Men vi ska göra det lätt för oss själva. Och vi byter plats på pekfinger och tumme här. Så vi spelar tumme och tumme. Alla sova. För nu ska vi spela. Och då är det enkelt. Om tummen ligger här så kan vi spela den här tangenten med pekfingret. Alla sova. Släkta är om ljusen. Likadant här när vi har gjort. Så la vi till ett D samtidigt som vi tar D här. Alla sova, släkta är om ljusen. Vi tar den här delen en gång till. Och sen ska händerna tillbaka precis som det var när vi började hela stycket. Så långt var det precis som vi gjorde från början. Och nu har vi bara slutet kvar. Tipp, tipp, tapp. Såg ni vilka toner det var? Det var G, G, C. Jag tar den från början. Jag hoppas att det gick bra. Finns det en sak kvar? Innan vi har fått maximal julstämning. På med tumvantarna. Okej, får jag önska en god jul.